Under början av 1900-talet så finns det fortfarande fattigstugor och fattighus. Och på landsbygden så skickar man fortfarande runt de fattiga och sjuka i olika typer av fattigång. Allt från sockensgång till rotegång. Och man arrangerar fortfarande fattigauktioner där man auktionerar ut fattiga barn för att arbeta på gårdarna. Men allt det kommer förändras. Och det har delvis att göra med industrialiseringen. För när allt fler personer flyttar in från landsbygden till städernas fabriker och börjar arbeta där, så börjar man också att organisera sig. Och det växer fram en allt starkare arbetarrörelse. Och arbetarrörelsen, de kommer att sätta press både på arbetsgivaren och på staten och förbättra sina villkor. Allt ifrån olycksfallsförsäkringar till att ha rätt till pension. I början av 1900-talet, 1913, så kommer också den första pensionsreformen. Och vid den här tiden så kommer också en ny fattigvårdslag som bland annat förbjuder den här typen av fattiggång och fattigaktioner som pågår. Under början av 1900-talet så händer det ganska mycket. Det är inte bara arbetarrörelsen som växer fram, utan det är andra stora folkrörelser. Det kan vara det kvinnorörelsen, nykterhetsrörelsen och frikyrkorörelsen som växer fram. Och Sverige börjar också att demokratiseras. Att allt fler personer får rätt att rösta i riksdagsvalen. Och det här leder till att arbetarpartierna blir stora. Och under 1930-talet så är det Socialdemokraterna som är bland de största partierna och kan börja genomdriva sina reformer om att förbättra villkoren för arbetarna i landet och egentligen för alla människor. Och här finns det en tanke som kallas för folkhemmet, eller folkhemstanken, som innebär att man ska höja levnadsstandarden för alla människor i samhället. Och det kan vara allt ifrån att man ska förbättra boendet till att förbättra det sociala skyddsnätet. Och under 1930- och 40-talet så genomdrivs det ganska många reformer som förbättrar både pensionerna och förbättrar också hur det ser ute i fattigvården. Och när vi kommer till 1950-talet så ändrar man också namnet från fattigvård till socialvård och socialhjälp som ska skötas på kommunernas olika socialnämnder. Och i och med det här så börjar man också tvätta bort den här gamla stämpeln, den gamla negativa stämpeln kring fattigvård